allihopa! Hoppas att allt är bra med er och att ni är sugna på lite bakning. För de senaste söndagarna på Smash 24 så har vi pratat om den sista måltiden som Jesus åt tillsammans med sina lärjungar. Och då åt de ju bland annat bröd. Så idag tänkte jag att vi ska göra våra egna bröd. Vi ska nämligen göra påskscones. Och till det här behöver du 4,5 dl vetemjöl, 50 gram smör, 2 dl mjölk, 2 teskedar bakpulver och en halv tesked salt. Vi behöver också en bunke och blanda alla ingredienserna i, en slev, en sil och en gaffel och också en plåt så vi kan lägga bröd på sen när de ska gräddas. Och lite senare så kommer vi också behöva ett papper, en sax och en penna. Det första vi ska göra är att vi ska lägga i ingredienserna i bunken. Men något som är viktigt att komma ihåg det är att tvätta händerna riktigt noga innan ni börjar baka. Så vi tar och lägger i mjölet, bakpulvret och sen skulle vi ha en halv tesked salt. Så kan man börja med att bara blanda ihop dem lite först. Och sen lägger vi smöret. Och ett tips är att man låter smöret stå framme en liten stund innan man börjar baka. För då blir det lite mjukt och då är det mycket lättare att blanda i det i degen sen. Och till sist så häller vi i mjölken. Och nu ska det här bara knådas ihop till en deg. Och man kan börja med att knåda lite med sleven om man vill och sen så kan man knåda med händerna resten. Så där, nu är degen färdigknådad. Och nu ska vi dela degen i 4 lika stora delar som vi sen kommer rulla till bollar. Och då brukar jag dela degen i mitten först, på hälften, och sen så på hälften en gång till. Och sen så rullar vi varje degbit till en boll. Den ligger på plåten och så kommer vi trycka ut dem sen så att de blir lite plattare. Sådär. Och sen så bara trycker vi till dem lite så att de blir lite platta. För att inte bröden ska spricka så mycket i ugnen så kan man nagga dem. Och då kan man ta en gaffel och sen så gör man små hål i brödet. Så blir de inte prickiga. Sådär. Och för att de här skonsen ska bli lite påskiga så tänkte jag att vi ska göra ett kors av mjöl i mitten på varje bröd. Och då måste vi först klippa ut en mall. Så då tar vi ett papper och sen så viker vi det pappret på mitten. Sådär. Och sen så ritar vi ett halvt kors. Så, och sen så klipper vi ut själva korset. Sådär, för sen när vi vecklar ut så har vi ett kors där. Och då lägger vi det här korset mitt på brödet. Och sen så tar vi vår sil. Eller i lite mjöl i den. Och sen så skakar vi så att vi får mjöl i hela den här korsformen. Man får ta ganska mycket. Och så får man försiktigt lyfta bort pappret. Titta hur fint det blir. Och så gör vi likadant på de andra bräden. Nu är bräden redo att gräddas. Och de ska gräddas i 225 grader i ungefär 12 minuter. Så nu är det bara att vänta en liten stund tills de är klara. Nu är sconesen äntligen klara och titta så fina de blev!
Och de här är ju perfekta att bjuda dem i din familj på. Eller varför inte ta med dem ut på lite picknick nu när det äntligen börjar bli lite varmt ute? Det tror jag i alla fall att jag ska göra. Nu har jag tagit med min syster Agnes ut för att provsmaka de nybakta skånsen. Och vi hittade en jätteskön plats här i solen att fika på. Ja, och skånsen blev jättegoda. Ja, verkligen. Så stort lycka till med era skåns där hemma. Och glad påsk önskar vi från Smash Pisslar. Hej då!